Jag heter Bella och jag älskar verkligen att vara här. Men jag hatade att vara hos min ägare alltså. Hon är så himla liksom pipig. Nej, nu pratar jag pipiska igen. Alltså, hon liksom pratar så liksom hela tiden liksom. Jag står inte ut med henne. Vad ska jag göra alltså? Vad tycker ni jag ska göra? Vad ska jag göra alltså? Jag står inte ut längre. Det går inte. Mus, kom nu! Du får inte prata framför tittarna. Men snälla, mamma, jag vill det. Men du kan inte prata. Du...